När du är inne i ett möte i Zoom och har din webbkamera avstängd så visas ditt namn istället för din webbkamerabild. Är det så att du vill ha en stillbild istället för ditt namn så kan du lägga in en egen profilbild i Zoom. Jag klickar på Sign in och loggar in med mina vanliga uppgifter. Din profilbild kan du ändra genom att klicka på pennan här. Nu har jag en bild här på mitt skrivbord som jag kan dra till det här fönstret. Och när jag släpper så får jag reda på att min fil kan inte vara större än 2 megabyte, betyder det här. Och då gör du så här, för att det här kommer du kanske att råka ut för. Så då behöver du göra din fil mindre i filstorlek. Då finns det ett program i Windows som heter Paint. Så du klickar på Start och sen skriver du på engelska Paint. Där kan du klicka Öppna. Och där kan du dra in din fil i Paint. Sen klickar du den här symbolen för att ändra storlek. Och då klickar du på bildpunkter. Och istället för det som står där på vågrätt så kan du skriva in 1000 pixlar. Den andra sidan av bildens kant behöver du inte ändra, utan den ändras med automatik. Sen klickar du OK. Och sen kan du spara som. Det går bra som PNG-bild eller JPEG-bild. Jag lägger mig in på skrivbordet med ett nytt namn så att jag bibehåller originalfilen. Sen kan jag stänga Paint. Och sen kan jag dra den mindre nu filen till Zoom. Innan jag trycker på spara så har jag också möjlighet att beskära bilden genom att dra i hörnen här. Och också flytta canvasytan om jag vill ha en hårdare beskuren bild. Jag tror det blir bra så. Så jag klickar på Save. Och därmed har jag fått min profilbild.